Medan husägarna sover passar tjuvarna på. Inne i hallen hänger en bilnyckel med en så kallad keyless go-funktion. Den sänder konstant ut signaler så att bilen automatiskt låses upp när ägaren står tillräckligt nära. Mannen här har en elektronisk förstärkare i händerna. Den förlänger nyckelns signal så att den når ända ut till bilen. Bilen låses upp och tjuvarna behöver ingen nyckel för att starta bilen och köra iväg. Just det här hände Daniel Åkerborg. En morgon när han skulle köra barnen till skolan stod ingen bil på uppfarten. Och det var som bilen var uppslukad. Den fanns bara inte mer. Man blir förbannad för att någon annan tar dina grejer. Att inte de kan låta dina grejer vara i fred. Och polisen får allt fler anmälningar om den här sortens bilstölder. Man tar det kanske i början på året att vi hade en sån här stöld per vecka. Men nu så kan man se att det stjäls nog någon varje natt. Och de flesta fordon som försvinner på det här sättet kommer aldrig tillbaks till sin rätta ägare. Enligt polisen skickas bilarna ofta till Litauen och Polen för att säljas vidare. Och om man vill skydda sin nyckel mot tjuvar, då gör man bäst i att rota fram lite aluminiumfolie och en plåtburk. Se till så att inte ha nycklarna precis vid ytterdörren och gärna ta in dem. Kanske slå in dem i aluminiumfolie eller lägga dem i en kakburk, gammal hederlig kakburk av plåt med plåtlock. Sätt in burken i kylskåpet, då borde man vara skyddad. Sen natten då bilen blev stulen använde Daniel Åkerborg sin tjänstebil. Den har också keyless go-system och nu är han noga med att skydda nyckeln. Han tror att bilbranschen kan drabbas av att stöldrisken på den här typen av bilar är hög. Jag tror att jag tänker köpa en liknande en gång till. Men skulle man bli utsatt igen så är nog absolut svaret nej. Man tappar intresse för bilen. Det ser som en stor marknadsrisk. Och då ska jag be att få hälsa Ulf Svensson från Bil Sweden välkommen till studion. Skulle du säga att tjuvarna har övertaget här? Ja, på ett sätt har de det för att de lär sig ju att överlista den befintliga tekniken och då så ligger de ju oftast ett steg före. Hur? Bara ett steg före eller ännu längre? Det kan vara flera steg, men ofta räcker det med att ligga ett steg före. Men vad gör man då från biltillverkarna för att mota det här? Det handlar ju om kanske runt någon miljon bilar på vägarna bara här i Sverige. Det är ett stort problem och det är ett accelererande problem. Och industrin tar ju fram nya tekniker för att göra bilarna inte säkrare. För att den säkerhet som är idag är ju helt okej enligt de lagkrav som finns. Så att bilarna inte är något fel på dem. Men för att motverka detta så kommer man att införa en ny typ av nyckel som måste vara i rörelse för att sända ut de här radiosignalerna. Så att en sådan ny nyckeltyp som ligger i jackfickan innanför dörren, det kan man inte då detektera med den utrustningen som visades på filmen här. Och hur lång tid ungefär brukar det ta för tjuvarna att hitta ett sätt att komma förbi ett nytt system som det? Det är svårt att säga, men ju mer avancerad elektronik som blir så blir det ju mer jobb. Är det inte så att ju mer elektronik det är, desto lättare är det att sabotera den tekniken? Jo, det kan man säga. Men det gäller ju hela tiden att försvåra ingreppen och skapa någon typ av motsystem i elektroniken så att man måste kanske göra flera steg för att komma in i bilen och köra den därifrån. Och det är på det hållet som bilindustrin jobbar. Försäkringsbolagen kan ju inte vara så väldigt nöjda med det här. Ingen är nöjd. Möjligen tjuvarna. Har du kontakt med, eller ni på Bisweden, ja, med försäkringsbolagen? Jo, vi har en arbetsgrupp i just detta ämnet då, med både polisen och larmtjänst och försäkringsbolagen och våra egna medlemsföretag. Så att det här ligger på högsta prioritet. Tror du i framtiden att vi kan få en helt inbrottssäker bil? Det har jag svårt att se. Men du hoppas kanske? Man kan alltid hoppas. Man kan det. Tack så mycket för att du kom. Tack.